är ju så att den här maskinen, Crockpot Turbo Express, kan man göra så himla mycket med. Och jag är van att köra slow cooking och tryckkokning och även ångkokning, men det finns en till funktion som jag faktiskt precis har upptäckt, och det är sous viden. Sous vid är franska för under vakuum. Så det man gör är att man vakuumförpackar en råvara, till exempel fisk eller kött, och sen lägger man ner den i crockpotten i vatten, och sedan värms det upp under längre tid på en lägre temperatur. Man kan laga många olika saker. Jag ska laga fisk idag tillsammans med lite kryddor. Men man kan även laga sparris till exempel, eller kött som man sedan också kan steka på lite för yta på slutet. Men då blir verkligen råvarorna och ingredienserna så perfekt tillagade. Man behöver en vakuumförpackare för att kunna vakuumpacka det man ska tillaga. Nu har vi vakuumförpackat torsken tillsammans med lite citron och dill, och nu ska vi bara lägga ner den i vattnet i crockpotten. Fisken klar och serveras nu med kokt potatis, hollandaisesås, sparris och lite extra citron. Så nu ska det bli spännande att smaka. Så vidde grejen.